Hallå! I det här klippet från 99 så testar Staffan Borglund Volvo S80. För dyr för vanliga att köpa som ny, var hans kommentar. Men säkert ett fynd som begagnad, och det stämmer väl. I USA, där är Camry, Toyota Camry, den absoluta bästsäljaren bland sedaner år efter år efter år. Och just Camryn testar Borglund också i det här programmet från 99. Nu kör vi! I Trafikmagasinet. Dieselbilarna ska klämmas åt. Miljöministern aviserar skattehöjning. Du får också tips och råd både om du ska köpa en ny bil eller begagnad. Och vi frågar varför så många nonchalerar den röda triangeln och bjuder på en åktur i Ferrari. God kväll, välkomna till ett nytt Trafikmagasin. Ja, så har det hänt igen då. Jag tänker på den hemska olyckan utanför Karlskoga som kostade 9 människor livet. Exakt varför minibussen sladdade över på fel väghalva, ja, det får vi kanske aldrig veta. Farten var en faktor, ishalka och moddig vägbana var andra. Många undrar varför man inte gör vintertrafiken säkrare genom att bland annat öka is- och snöbekämpning. Ja, svaret är lika enkelt som beklämmande. Det fattas pengar. Trafikmagasinet anser att det är hög tid att politiker och vägverk tillsammans tar sitt fulla ansvar när det gäller trafikdöden. För så länge man prutar bort säkrare vägar så är det inte trafikanterna utan det är den svenska byråkratin som är nollvisionens fiende nummer ett. Ja, att Volvo är ett prestigemärke som gör dyra bilar för export, det vet vi redan. Men nu försöker man hitta nya kunder genom att sätta in en svagare motor i nykomlingen S80. Med det sjunker priset och bland motorjournalister har S80 med 140 hästars motorn redan döpts till Folkhems Volvo. När Volvo presenterar en ny modellserie så brukar det börjas med det tunga artilleriet. Först ut blir de mest imponerande versionerna. Med starka motorer, tekniska finesser och med prislappar som i första hand vänder sig till företagen. Billigaste varianten kommer sist och nu lanserar Volvo vad som är tänkt att bli en folkhemsvariant av S80. Den har femcylindrig motor på 140 hästar och priset startar just under 240 000. Ja just det, 240 000. Så någon folkbil, ja det lär väl S80 inte bli förrän den är begagnad. Den nya 140-hästaren är egentligen ingen ny motor utan en vidareutveckling av de femcylindriga maskiner som finns i S- och V70-modellerna. Modifieringar är bland annat omarbetade förbränningsrum och lägre inre friktion. Målet har framförallt varit att sänka förbrukningen och reducera avgasutsläppen. Våra laboratoriemätningar visar att Volvo lyckats. Ja, man har lyckats riktigt fenomenalt vad gäller avgasreningen. Miljöindex 73 är till och med bättre än vad de flesta småbilar presterar. Och det visar att Volvo ligger långt framme på tekniksidan. Bränsleförbrukningen, ja den ska vi återkomma till. Invändigt är S80 ljus, bred och luftig. Stolar och förarmiljö håller världsklass och ska man klaga på någonting så är det att kvalitetsintrycket inte riktigt når upp till det i de tyska prestigebilarna. Men baksätet är toppen och den inbyggda barnstolen är en smart detalj. Även lastrummet är skapligt, större än i Audi A6 men mindre än i Saab 9-5. Den femcylindriga motorn har 2,4 liters cylindervolym och förbrukningen har vi mätt upp till 0,94. Det är väl ingen sensationell siffra direkt, men i alla fall hyggligt och ett par deciliter lägre än den sexcylindriga motorn. Och inte minst viktigt, den mindre maskinen placerar S80 i miljöklass 1. Det betyder fri vägskatt i 5 år. Hur är då S80 2,4 att köra? Jo tack, alldeles utmärkt. Effekten räcker gott, det är bara i riktigt höga farter 140 hästar kan kännas lite klen. Men motorn får också med sig fördelar eftersom den är lättare. Bilen går inte lika hårt över ojämnheter och den är nättare och smidigare i svängarna. Kvar finns tyvärr den okänsliga styrningen och en växellåda som inte är något under av smidighet.
Plus för avgasrening, säkerhet, utrymmen och komfort. Minus för okänslig styrning och alltjämt ett ganska högt pris. 239 000, det är fortfarande förfärligt mycket pengar. Ja, det är det det är, och därför tror jag att det är först som begagnad som S80 kommer att hitta vägen till många barnfamiljer. Ja, Volvo har ju som så många andra märken också dieselvarianter på programmet. Och samtidigt som allt fler köper dieselbilar så kommer det nu larmsignaler, Bodil. Dieselbilar är 10 gånger farligare än bensinbilar, och det visar nya rön som vi på Trafikmagasinet har fått ta del av. Och när jag pratade med miljöministern häromdagen så avslöjade han att höjd skatt på dieselbilar, det är nog vad vi får vänta oss. Det handlar om partiklar. Små, små partiklar. Tidigare har det mest talats om de som syns i form av rök från avgassystemen. Men de är stora nog att fastna i näsan eller flimmerhåren. Ny forskning pekar på att de nästan viktlösa, osynliga, mikroskopiskt små partiklarna är de som är farligast. De som vi drar ner i luftvägarna och allvarligt kan skada lungor och hjärta. För första gången visar nu en jämförelse att dieslarna är de stora bovarna. Om man jämför med en cigarett så är motsvarar partikelmängden på en bensinbil ungefär storleksordningen 10 cigaretter per mil. Och en dieselbil ungefär 100. Med en extremt fin filterteknik har man här på Rototest lyckats mäta partiklar som är mindre än en tusendels millimeter. Och alltså kommit fram till att de nya, fina och som vi trodde rena dieselmotorerna i genomsnitt släpper ut 10 gånger så mycket ultrafina partiklar som bensinarna. Bästa bensinbilen var Volvo V70 GLT. Sämsta diesel, Audi A4 2,5 TDI automat. En bensinmotor utmärker sig negativt och det är Mitsubishis GDI-motor. Troligtvis handlar det mycket om att direktinsprutningen i de nya motorerna ger en sämre förbränning och därför släpper igenom de allra minsta partiklarna. Partiklarna är så små och viktlösa att de med lite vind på kort tid kan transportera sig långa sträckor. Den partikeldos som du drar ner i lungorna i till exempel Örebro kan lika gärna komma från Krakow i Polen. På lungklinikens forskningsenhet på Huddinge sjukhus har man bland annat visat att pollenallergiker som utsätts för stora mängder partiklar i trafiken mår sämre i sin allergi. Och många rapporter från olika delar av världen bekräftar partiklarna som hälsohot. Det som är belagt, det är ju om man är känslig i luftrören så drabbas man. Om man är äldre och har hjärtsjukdom eller lungsjukdom, det är där den ökade dödligheten har setts i USA. Men om det förefaller ju osannolikt att en frisk person inte också ska påverkas. I slutet av månaden kommer Trafikskatteutredningen att vara klar med sitt förslag om hur personbilar ska beskattas i framtiden. Regeringen ska bearbeta förslaget, och att dieslarna förmodligen kommer att förlora på de nya uppgifterna, ja, det bekräftar nu miljöministern. För det första jobbar jag nu på att ta fram förslag om beskattning, och det förslaget kommer att påverkas av rön av det här slaget. Detta talar för att relationen ska förändras till dieselbränslets nackdel. Kan du tala om några siffror? Nej, det kan jag inte göra. Väntar alltså högre skatt på dieselbilar? Miljöministern poängterar också att Sverige är pådrivande i EU när det gäller att minska gränsvärdena för partikelutsläppen. Något som ingenjörerna på Rototest inte ger mycket för. Men det är fortfarande lite grann att man försöker i det här fallet fånga mygg med fårstängsel och sen går man till ett hönstaket, men det är fortfarande för grovt. Men dieseln har ju också fördelar som vi inte ska glömma bort. Den drar mindre bränsle och det ger lägre utsläpp av koldioxid, eller hur? Jo, det stämmer. Men det har tidigare inte varit allmänt känt att de här farliga små partiklarna har varit så dominerande i dieselbilarna. Vi ska komma ihåg att man faktiskt kan köra 10 bensinbilar på den avgasmängd som kommer från en enda dieselbil.
Men det här är ju chockerande uppgifter om man till exempel just har köpt sig en ny dieselbil, eller hur? Ja, det är det, naturligtvis. Och tar regeringen nu sitt miljöansvar fullt ut så blir det också en skattehöjning på diesel. Kan det vara så, tror du, att bilbranschen helt cyniskt har tigit om den här dödliga faran som de här avgasutsläppen utgör, bara för att sälja mer bilar? Ja, med stor sannolikhet så har man ju känt till det här, men att det är ju så i den här branschen att här förändrar man ingenting när det gäller till exempel avgasrening förrän vi som konsumenter kräver det eller myndigheterna går in och lagstiftar. Efter 21 år och tusentals sända reportage öppnar vi nu våra arkiv. Hör av dig och berätta om inslaget du vill se igen och motivera gärna varför. Kanske kommer det redan i nästa program. Ja, passa på nu. Adressen kommer i slutet av programmet. Att köpa begagnat, det kan vara rena rama lotteriet. Men det behöver inte vara så svårt om man väljer rätt märke och rätt modell. Så tipset idag är satsa japanskt. Sveriges vanligaste bil är Volvo 740 940. Och det är inte så konstigt, för den är stor och säker och pålitlig och billig att äga. Stora Volvon är utan tvekan ett av de absolut bästa begagnatköpen. Men så finns det ett riktigt intressant alternativ som kanske inte så många känner till eller tänker på. En doldisbil som liksom försvinner i mängden. Toyotas stora modell Camry. För under det här utslätade och anonyma skalet så finns egenskaper som gör den här bilen till ett tänkbart val istället för Volvon. Till att börja med så är Camry en betydligt modernare konstruktion. Den har bättre komfort och en helt annan smidighet i köregenskaperna än den ganska gammalmodiga Volvon. Och det här är en riktigt stor och rymlig bil. Innerutrymmena håller faktiskt Volvo-klass och bagageutrymmet, ja, det är större ändå. Men ändå, Camrys riktiga trumfkort, det är komforten. Och ett exempel på hur man har jobbat med det, det är att motorpaketet är upphängt i en separat hjälpram för att isolera bort vibrationer och ljud ifrån kupén. Dessutom så har den fyrcylindriga motorn dubbla balansaxlar för att få så vibrationsfri och fin gång som möjligt. Sen har konstruktörerna lyckats dämpa vind- och vägljud väldigt bra. Hjulställen är exceptionellt tysta och vindbruset lågt även i höga farter. Så sammantaget kan man väl säga att Camry är en väldigt behaglig och vilsam bil att åka i. Men någon direkt körglädje? Nej, det är det väl inte tal om. Men det riktigt fina i kråksången det är att Toyota-bilarna är så driftsäkra och pålitliga. Generellt sett så är Camry en av de absolut mest problemfria begagnatbilar som finns. Men det finns också ett par fallgropar. På de första två årsmodellerna så var det lite problem med automatlådan. På vissa exemplar så kunde det bli ett missljud på högsta växeln. Och på andra exemplar så strejkade plötsligt backväxeln. Men som sagt, det där var ganska ovanligt och det gällde 92 och 93 årsmodeller. Det borde vara överstökat idag. Och till 94 årsmodell så förstärktes automatlådan. Maskinellt finns inga svagheter överhuvudtaget. Både den fyrcylindriga och den sexcylindriga motorn är suveränt slitstarka och nästan kusligt krångelfria. Men det finns en viktig sak att komma ihåg och det är att kamaxelremmen ska bytas vid 10 000 mil. Och då är det en bra idé att byta vattenpumpen i samma veva. För att annars är det risk att vattenpumpen är dags att byta strax efter remmen och då måste hela jobbet göras om en gång till. Och att byta både rem och vattenpump, det kostar styvt 5 000 kronor. Så det kan vara bra idé att ta reda på om och när remmen är bytt och byttes i så fall pumpen samtidigt. En och annan kupéfläkt har gått sönder, men det är ju ett bagatellartat fel som dessutom är väldigt enkelt att kolla själv. Sen har det varit lite trassel med inträngande regnvatten i bagageutrymmet och även i baklyserna på tidiga årsmodeller av Camry. Det här fixade Toyota med hjälp av en ny list och det bytte man kostnadsfritt. Sen har vi det klassiska felet på alla begagnade bilar som har bromsskivor bak. Det är att de rostar. Kolla att bromsskivorna bak inte är rostiga. För att byta skivor på den här bilen, inklusive belägg, ja, det är en affär på uppåt 4 000 kronor. Och passa då på att smörja upp oken så att de fungerar ordentligt så man inte får samma problem på en gång igen. Sen finns det ett ganska enkelt tips för att slippa rost på bromsskivorna bak. Och det är att bromsa riktigt hårt någon gång då och då så att de får arbeta lite grann bromsarna bak. För att de har väldigt låg verkan bak bromsarna. Det är därför skivorna rostar med tiden.
Tidiga årsmodeller av Camry 92-93 ska man också kolla upp bromsrören. De kan vara rostiga. Vad ska man då betala för det här Volvo-alternativet? Jo, ungefär lika mycket eller lite som för en Volvo 940. Det betyder att priserna på 92 ligger runt 80-85 000. Och V6an, ja, den är förstås dyrare. Räkna med ett påslag på 10 000 för de första årsmodellerna. Och därefter så ökar gapet till ungefär 20-25 000. En fyrcylindrig 93a hamnar kring 95 000. 94 ungefär 105 000. Och 95a kostar styvt 120 000 kronor. Stressade, trötta eller alkoholpåverkade förare är orsak till påfallande många olyckor. Och nu har man i en specialstudie i Region Mitt märkt att förare påverkade av läkemedel också är överrepresenterade i olycksstatistiken. I en del fall därför att förarna varit ovetande om medicinens trafikfarliga biverkningar. God kväll, trafikgruppen i Söderort. Ja, okay. Och titta på körkortet. Ja. Varsågod. Tack så mycket. Du har lite nykterhetskontroll här ikväll. Har du druckit någon sprit? Nej. Det har du inte? Nej. Ja, men då ska vi testa det. Vi ska få ta och blåsa i den här apparaten. Ja. Tack. Ja, du ser lite glansig ut på ögonen. Äter du några tabletter eller något? Nej, jag har de här värktabletterna. Det har du? Ja. Har du gett många sådana eller? Ja, 4-5 stycken. 4-5 stycken? Du, kan du kliva ur bilen här så pratar vi lite. Oj då. Ska du ta och följa med här då? Eftersom han verkade påverkad så behöll polisen körkortet och han fick följa med till sjukhuset för provtagning och läkares utlåtande. Blodprovet visade spår av metadon, vilket senare också bekräftades av Rättsmedicinska institutet. Dessutom bedömde läkaren att föraren inte var lämplig att köra bil. Det var något han inte accepterade. Han hade ju bara ätit av sin vanliga medicin. Det här är fel. Det här jag ska använda. Och det blev inget åtal och föraren fick tillbaka sitt körkort. Åklagaren menade att det kunde inte styrkas att föraren varit informerad om att medicinen var trafikfarlig. Och den ostadiga gången kunde lika väl bero på den onda höften eller trötthet. När det gäller illegala droger finns det ingenting på förpackningarna som varnar för att det kan vara trafikfarliga. Men hur är det med våra läkemedel? Vissa läkemedel kan ju ge samma biverkningar som illegala droger. Det gäller sömnmedel, lugnande medel, en del smärtstillande medel, medel mot allergi, hostmediciner och medel mot migrän. Listan är lång. På en del läkemedelsförpackningar finns en röd triangel. Men vad betyder den? Vi gick runt och frågade folk. Ja, det är väl några frågor. Beroendeframkallande, va? Nej, det vet jag inte. Det är farligt, man kan dö. Man ska inte ta någon sprit. Hälsokost. Man blir trött av det. Man inte ska köra bil. Gör man inte det? Nej, faktiskt inte. Trots att vi frågade många så fick vi inget helt korrekt svar. Här har tydligen inte informationen fungerat. För triangeln betyder att läkemedlet är klassat som trafikfarligt, eller rättare sagt, det kan för vissa personer och i viss mängd innebära trafikfara att framföra ett motorfordon. Det är alltså inget förbud att köra ett motorfordon. Men däremot, om man blir så påverkad att man inte kan framföra sin bil på ett betryggande sätt, så är det en olaglig handling. Alltså något som enligt lagen jämställs med alkoholrattfylleri, vilket kan innebära indraget körkort, böter och fängelse. Det är alltså viktigt att läkaren som skriver ut receptet tar sitt ansvar och informerar om att en medicin kan vara trafikfarlig. Det är också viktigt att apoteket varje gång följer upp den här informationen och också ser över de här tråkiga, ofullständiga informationsbladen, för informationen fungerar bevisligen inte idag. Varningstriangeln på förpackningen betyder att läkemedel kan vara trafikfarligt. Varför inte skriva det då? Istället för att man ska behöva gissa vad det betyder. Förse också triangeln med en text som säger att innan man sätter sig bakom ratten så ska man tala med sin läkare. Ja, en del läkemedel har alltså samma effekt som narkotika.
Längst går Försäkringsförbundet, som är försäkringsbolagens branschorganisation. Förbundet kräver förbud mot bilkörning när man ordinerats något av de farligaste läkemedlen. Och redan till 1 juli kan det bli förbud att kombinera lugnande mediciner typ Valium med bilkörning. Ja, ett sätt att öka säkerheten på vinterväg kan vara att köra fyrhjulsdrivet. Men hittills har fyrhjulsdrivet också grävt djupa hål i plånboken. Staffan har tittat närmare på en av marknadens billigaste fyrhjulsdrivna modeller just nu. Subaru har alltid varit något av ett udda märke i Sverige. Förföljt av det ruggiga rostrykte som märket skaffade sig på 70- och 80-talet. Men idag är plåten galvaniserad och varje Subaru som når svensk mark får för säkerhets skull en extra rostskyddsbehandling. Nya Legacy är senaste tillskottet i Subaru-familjen och vi har valt att provköra billigaste varianten som kallas Arctica. Som vanligt så sitter en boxermotor under huven, men bottenplatta, fjädring och kaross är nytt. Även om det är svårt att se att karossen är ny vid första anblicken. Och framförallt finns Subarus adelsmärke i behåll. Permanent fyrhjulsdrift, inklusive lågväxel. Det är ett beprövat system med konstant drivning till alla hjul, där 50% av kraften går till framaxeln och 50% går till bakaxeln. Ett pålitligt koncept som ger trygga och ärliga köregenskaper. Överhuvudtaget är Legacy en okomplicerad och lättkörd bil, med något så ovanligt bland japanska bilar som egen och ganska stark karaktär. Fast utseendemässigt ser det väl ut ungefär som vilken Nissan eller Mazda som helst. På typiskt Subaru-maner finns inga dörrkarmar och som vanligt så förvånas jag över att det inte blir mer vindbrus. Insidan är inte världens festligaste utan ser ut som i de flesta japanska bilar. Enkelt, överskådligt och så har i alla fall panelerna lyxats till lite grann jämfört med gamla Legacy. Baksätet är aningen lågt och instängt, men hyfsat rymligt. Och för bakåtsiktens skull så har bakrutan dragits ner i underkant. Det är smart tänkt. Bagagerummet är rejält och flexibelt tack vare del- och fällbart baksäte. Boxermaskinen med motliggande cylindrar ger 125 hästar och drar ungefär 0,95 vid blandad körning. Motorn har en ivrig och småskärmig gång och såväl servostyrning, växellåda och koppling fungerar klanderfritt. Apropå koppling så har Subaru en klurig finess som kallas hillholder-koppling. Det innebär att bilen inte rullar bakåt när man stannar i en backe. Titta här. Varken handbroms eller fotbroms behövs. Det är bara att hålla ner kopplingspedalen och åka vidare som vanligt. Varför tar inte fler efter det här? Totalt sett är Subaru Legacy Arctica en mycket prisvärd och duktig allroundbil som bevisar att udda kan vara rätt. Plus för priset, fyrhjulsdriften och köregenskaperna. Minus för dålig ventilation och feg formgivning. Så har det hänt igen det som enligt biltillverkarna inte ska kunna ske. Nämligen att en krockkudde exploderar helt utan anledning, den här gången i Strängnäs. Bilen, en Renault Laguna av 98 års modell, stod parkerad när passagerarkudden löste ut. Dess bättre skadades ingen. Och för bilägaren så kom det här naturligtvis som en chock, men inte för Renault. Där vet man att krockkuddarna är defekta och man har kallat in 1400 bilar för ombyggnad av elsystemet. Kudden, ja, den löstes ut av statisk elektricitet. Och vi ska fortsätta på samma tema, mer statisk elektricitet. Ford Focus, ja, de har ett så säkert stöldskydd att inte ens bilens ägare alltid får igång den. Bilen har en elektronisk startspärr som ska försvåra stölder. Men spärren gör också att bilen kan bli omöjlig att starta eftersom nyckeln lätt blir laddad med statisk elektricitet från förarens kläder. Ford har lovat att åtgärda felet utan kostnad. Inför millenniumskiftet så ändrar nu fyra försäkringsbolag villkoren för sina bilförsäkringar.
I en undersökning gjord av Dagens Nyheter så uppger Dial, Folksam, Lita och Skandia att de inte försäkrar fullt ut för skador som uppstår på grund av tidsfel vid millenniumskiftet. Dags att börja lusläsa försäkringsbolagens avtalstexter alltså. Billigaste nybilarna i EU köper man i Holland, konstaterar EU-kommissionen. Sverige kommer faktiskt på en fjärde plats och vi är billigast på bland annat Volkswagen Polo och flera olika modeller av Mercedes, BMW och Audi. Danmark, Finland och Grekland finns inte med i undersökningen. Det här är ju länder som vi vet har mycket låga fabrikspriser och där det verkligen kan löna sig att handla nya bilar. Bilbälte är en självklarhet om man inte kör taxi, vill säga. Men nu ska också taxichaufförerna ta på sig bältet. Från 1 oktober i år så blir det bältestvång. Taxiförare är inga stålmän, de löper lika stor risk att skadas i olyckor som andra trafikanter, säger man på Vägverkets yrkestrafikavdelning. Vad taxichaufförerna själva säger om lagen som tvingar på dem bälte från 1 oktober försökte vi ta reda på. Här är några röster. Ja, jag tycker det är bra, men vi använder bältet ganska ofta redan idag. Nej, det är ingen vidare bra tycker jag. Men givetvis så ska de som kunna vilja ha bältet på sig göra det, men ingen lag, nej. Det är bra med bilbältet, men inte för oss att använda det på helgkvällar och nätter på grund av överfallsrisken. Ja, programmet börjar gå mot sitt slut. Ja, det gör det, men vi är tillbaka igen om 2 veckor och då följer vi med polisen i Moskva på jakt efter bilar som stulits i Sverige och smugglats till Ryssland. Vi sätter rattar på nya Renault Clio och jag får en lektion i hur man kör de första modellerna av Renault. I Trafikmagasinet om 2 veckor blir det. Du, den där såg avancerat ut. Det var det, det kan jag lova dig. Mycket bilar har det handlat om idag och vi har en kvar och det är en riktig drömbil för många tror jag. Mm, för mig med. Mm. Vi avrundar nämligen med att dra en repa i en Ferrari i ett klimat som vi också bara kan drömma om. Mm, det håller jag också med om. Vi ses igen om 2 veckor. Tack och hej. Hej. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Biltv med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer, det uppskattar jag.